Den här morgonen var det ljust ute. Ljust och soligt och alldeles spökfritt. Pelle låg och njöt i vintersolen. Då kände han doften. Doften av bullar. Hej, och hej själv. Aj. Åh, tusen hakar. Oj, gick det? Det var inte så farligt. Du kanske borde tänka på att byta grytlapp. Ja, jag får väl skriva till tomten och önska mig en julklapp. Ja. Använd flitigt denna så slipper du dig bränna. Det var värst. Du kan ju rimma. Här, ta en bulle. Du skulle ju kunna ta jobb hos jultomten och hjälpa honom med julklappsrimmen. Det vore roligt. Eller ännu bättre. Du kan hjälpa oss här på Åsgränd. Fan ja. Ja visst, vi ordnar en uppesittarkväll här på krogen och så kommer alla hit med sina julklappar. Och så rimmar du. Kan man inte få ligga i lugn och ro i sitt eget skjul? Vad är det ni letar efter? Det vet vi inte. Det ska ju vara en överraskning. Ja, ingen aning har vi om den saken. Det kan ju vara varsin sak. En till oss var. Ja! Säng! Ja. Alltså, hör upp här nu, pappsar. Om ni inte vet vad ni letar efter, hur kan ni då veta när ni har hittat det? Om jag får fråga. Han kanske luras. Ja, han kanske inte vill att vi ska hitta julklapparna. Alltså, stopp och belägga. Ni letar alltså efter julklappar. Hur kunde du veta det? Vi tänkte ta dem till Trisse, tänkte vi. Ja, så att Pelle kan skriva jättebra rim på dem, ja. Tänkte vi. Men då tänkte ni fel. För här finns inga julklappar. Inte den minsta lilla, inte till någon av er. Så det är så. Vi kan ni skriva upp ert gärna. Och så vill jag inte höra så mycket som ett pip mer om Pelles julklappsliv. Skulle det vara något att skryta över? Ha? Skriva dumma verser. Det klarar väl jag också? Ja, det gör jag, ja. Där har vi det. Vi ska skriva egna julklappsverser. Och så byta ut Pelles. Håll snabbt nu medan jag skapar. Utan svans är man löjlig och ful. Hälsningar Pelle, god jul. De här tre paketen ifrån Fritz och Frida till barnen, det är garnistan till barnen. Hörrni, kom ni ihåg vad roligt det var med garnistan när man var liten? Ett paket som prasslar med julklappar som trasslar. Ah, det är storartat. God jul önskar pappa Fritz och mamma Frida. Solakas. Och här. Det här är parfym till min syster som bor i Kungliga huvudstaden. Har jag berättat om henne? Hon har utsikt mot Kungliga slottet och så varje morgon. Om du vill ljuvligt dofta, använd denna ofta. Ja, det är bra. Det var inte dumt. Ja. Vem är det här till? Och ifrån vem? Det står inte. Det är en hemlis, det är Triss. Ja. Ingen kris vid din spis. Bara lugn vid din ugn. God jul från Pelle. Jag har något till dig också, Pelle. Men den versen skriver jag. Se här nu. Du som är så klok. Här får du en bok. Nej, så där kan du inte skriva. Nej, men då vet ju Pelle vad det är för något. Det vet han inte. Bergis. Perfekt, Pettersson är borta. Nu repeterar vi planen. Jag går ner med den här ändan av repet. Ni väntar här med den här. När ni känner ett ryck i repet så drar ni, fattar ni? Vi drar fort som att man drar härifrån. När du har repeterat repet. Nej, knäppkängor. Ni drar i repet. Men stannar här och firar upp julklapparna. Sen gömmer ni. Ja, vi stannar här och gömmer oss. Nej, inte här. Någon bra stans. Bill, du gömmer det här. Bull gömmer sig där. Och när den kommer på plats,
så byter ni ut Pelles versar mot mina. Och sen väntar ni tills jag kommer tillbaka. Är det uppfattat? Ja, uppfattat. Vi fattar repet. Och du kommer upp. Ja. Vi fattar. Bra, bra, bra. Så. Önskar mig lycka till. Och vad har du köpt till lilla Maja då? Pelleponken. Ingenting. Än när jag ska, när jag hittat på någonting. Ja. Nej, men hej Måns. Vad sent du kommer, var du varit? Bättre sent än aldrig. Hur är det, gullan? Mår du bra? Ja, ni andra också, hoppas jag. Ja. Men vilken massa julklappar. Men vad ni måste ha jobbat. Måste ju vara totalt utpumpade. Mm. Är det inte dags för en paus? En liten paus i flit och slit. Jag är stel som en pinne för min del. Urstel. Aj. Vi tar en liten paus. Så ska jag visa vad jag har gjort. Här, kom. Ja. Följ mig. Ni kommer inte att tro era ögon. Så det här är fantastiskt. Det är fantastiskt. Da, da, da.